All right, grabbar. Idag smäller det. Jag har spelat CSGO nu i 178 timmar och jag känner mig redo nu. Jag känner mig redo för att börja leda competitive. Så vi ska göra idag. Vi ska köra min första match nu. Alltså era kommentarer. Ni verkar taggade på att se competitive, så absolut. Ja, det ska vi göra. Vi ska leda det. Det vi ska köra på banan idag är Nuke. Alltså jag har köpt ett annat konto som jag testade lira lite på. Jag köpte lite olika, eller körde lite olika så här competitive matcher. Jag körde ett par. Bara för att lära mig liksom, jag kör lite klassiskt också. Vad heter casual innan? Men alltså jag tror jag vet riktigt som hur det funkar. Man ska döda folk. Kortfattat. Nej, men man ska med terrorister och så liksom, hur det funkar. Så jag tror jag fått en sån här okej uppfattning om det. Mitt inventory, det är lite tomt by the way, som ni ser. Jag bytte en M4 åt mig. Så att jag bytte bort massa vapen för att få tag på den. Jag bytte massa vapen mot en... mot en bajonett, en urban mask kan det vara. Och så sålde jag den och köpte en M4 som jag testade fält med StatTrak. Den kostade 140 euro så att jag var tvungen att byta bort alla saker jag hade med P90 Asimov och så. Men jag köper tillbaka den sen så det är ingen fara. Men jag köpte då i alla fall här kontot och körde några matcher och det är nice. Alltså jag gillar tävlingsriktat, det är fett svettigt och jag är sjukt nervös idag. Jag vet inte varför inte vi hittar en jäkla match, det är ingen som trycker på redo. Jäkla pajasar. Men alltså det är så mycket som kan gå fel. Jag märkte jag körde, så en match körde jag och det gick bra liksom. Och så bara kom in i match med såhär, alltså personerna som var med, det var hemskt, de bara sprang runt liksom, bara rushade. Vi körde på så här antiterroristerna, de springer runt såhär kostym liksom, och de bara rushade rakt in, fast det var vi som skulle skydda bomberna liksom. Man bara, mannen, vad gör ni? Men så jag hoppas, alltså det spelar så stor roll vilka man kommer med och vilken sida man börjar på. Så jag hoppas verkligen att, varför står du, kom igen, redo, let's do this grabbar, kom igen. Så det spelar så extremt många saker som faktorerar in hur bra det kommer gå. Allt ifrån liksom vem som börjar på T-sidan, på vilken bana, vem som är på CT-sidan, vem som vinner pistolrundan. Alltså det är så sjukt jobbigt, mycket saker som spelar roll. Så att jag är lite nervös, jag vill inte att de ska gå fel. Jag vill inte hamna bland silver. Alltså jag vill inte, jag har hört hemska historier om det. Och nej, snälla. Alltså jag må vara dålig, men släng inte in mig med packet. För jag vet inte, silverspelare kanske är asnice. Men if man läser på internet, då låter det som det är så här dödsdom att vara silver. För man typ, ja, det är bara, det låter hemskt. Men vi har lite problem med en match här, så jag ska ta och testa och söka om här, testa och starta om CSGO och se ifall det hjälper. Det är hur många spelare som helst online, så det borde inte vara så svårt att hitta en match. Alla är redo? Let's do this! Nuke! Den här banan, den är nice. Det är typ den och the Cash, det är typ de banorna jag kört. Liksom körde jag en match på Inferno igår, men annars har jag bara kört de här banorna. Nice! Vi börjar på CT! Let's do this, grabs! Nu har vi fortfarande... uppvärmning, vad är det? En minut. Nu gäller det bara att vi får bra... Okej, vi börjar med en person som inte pratar vårt språk. Kakashi, SP2R, alltså... Hans, inte Karachi, utan Kakashi, jag vet inte. Hans ping, den... Nej! Okej, vi har två pers som är med kompisar. Båda heter SP2R. Jag tror inte att det är någon coincidence att de båda heter SP2R. Jag måste vara klam. Hello! Han är 5 år gammal. Grabbar, vi har förlorat. Vad händer? Nej, vilken jäkla spelare. Jag är dödsdömd, det är kört. Jag kommer hamna bland silver. Åh nej. Okej, all players have connected. Varför stönar han? Och vad fan för mick har han? Vad är det? Jag tror han hör. Huka sig där inne, vilken jäkel. Alltså det här känns inte bra. Ja, nice. Han kan engelska, det är bra. Hans mick, den andra snubben, Sera Verope. Jag vet inte, jag kan inte ryska, jag antar att det är ryska. Hans mick alltså. Jag hoppas att inte han kommer börja köra callouts. Man bara, one guy vent, så bara krr. Så här, det vore inte nice. Kommer förlora gamet på grund av honom. Mitt aim, jag vet inte, jag hoppas att jag är uppvärmd. Jag körde en halv match innan. Jag ragequittade. Så att, prata inte om det, det var hemskt. Alltså det här kommer inte gå. Det här jag...
Alltså nej. Det här finns inte. Det här finns inte. Våra teammates. Alltså vad är det för snubbar? GMK, jag litar på dig mannen. Deras lag verkar lite... Ja. Deras lag verkar lite bättre. Neo the best liksom. Okej, XX360. Hashtag today is a good day. Ja, jag är skitledsen att jag har dem i mitt lag. Okej, jag brukar hålla heaven när jag kör på den här banan. Och jag är rätt bra på det. Jag är lite rädd, jag tänkte att de rushar på yard där ute. Då sticker jag hitåt dem. Är det 3 pers i heaven? Vad fan grabbar? 4 pers i heaven? Och nu alla rushar yard. Alltså, verkligen, verkligen. Alla rushar yard och alla står i heaven. Det känns... Backa. Okej. Vi leder men... Vi har en buds övertag. Hur kan det här vara så? Jag skriver till alla nu för att låta snummen veta om att vi vet vart den är. Bara för att stressa honom lite mer. Normalt brukar man skriva till team eller säga något, men... Jag tar dem! Ja, okej, nej, vad ska jag göra? Jag får panik, jag hatar sånt här. Jag ska stå här. Han är under mig. Jag vet det. Jag måste hjälpa honom med... Okej, det är lugnt. Det är lugnt, jag har 19 HP, jag är skiträdd och mitt aim i pistol är inte det bästa, men... Jag håller här och dör istället. Vart var han? Ah, man vill sido. Nice. Okej, rysken. Det är upp till dig, mannen. Det är upp till dig. Han kommer här. Han är under dig, tror jag. Vart är han? Han bara håll ögonen upp på bomben, rysken. Han kan inte höra mig, jag vet det. Men... Så då. Ta dem. Nice, mannen. Vi vann. Good job, man. Alltså, jag tänker bara, alltså förlåt, jag vet, men alltså jag kan inte, jag förstår inte ens vad de säger, så att det är ingen idé överhuvudtaget. Vi tar och kör full buy här. Jag behöver inga granater, jag är för cool för granater. Jag har även de röstar spark ut XX360 hashtag #is_am_good_day XXX. Alltså hans namn, jag gillar det. Tänk dig när han så här hittar en ny kompis på stan liksom, eller bara stöter på en gammal vän, så bara... Var det teamet som pajade måste vart? Och så bara, men du, lirar du CSGO? Och bara, fan det gör jag. Så bara, nice, men har du lust att så här lägga till mig på Steam? Och bara, visst, jag kan lägga till dig på Steam. Vad heter du? Today XX is a good day. Så man sitter en halvtimme liksom, bara bokstaverar hans namn. Alltså det, ja. De är 3 pers kvar. Jag vet inte vad jag ska göra, alltså det är, han blåa, vad gör han? Rushar in. Han kommer dö. Han dog inte. Han är ju fan Rambo. Oh, där är kille ju. Oh. Det där, alltså förlåt mig, men jag borde tagga ner dit och sluta prata så jäkla mycket och spela spelet istället. Jag bara satt och kollade på andra sidan, bara fan, kommer vår teamet då? Det gjorde han inte. Han var bra. Bra jobbat blå killen, han är... Jag kan inte se vilken färg han måste vara, Kakashi va? För alla jäkla snubbar är mutade. Kanske hade varit lättare att bara köra voice caster enable 0 eller något. Det var någon som tipsade om det. Ja, det var Ness Ahlström som tipsade om det. Hennes kommentar för massa avsnitt sen. Jag kommer fortfarande ihåg det kommandot, jag vet inte hur. Men det är grymt kommando. Alltså vi är 3 vid heaven, jag sticker ner till... Jag sticker ner hit upp till ramp då. Jag fick honom. Be mina polare komma hit. Bomben är här. Ta och sätta mig borta. Ska jag sätta mig här i boxen eller ska jag sätta mig här bakom den? Jag sätter mig här vid boxen då. Här. Jag tror jag ska kallas headshotbox, jag är inte helt säker. 4 mot en. We got this guys, we got this. Han är där framme, han är... Jäklar, jag trodde det var en kille som bara skjuter honom rätt i nyllet. Vilken jävla tur att jag inte gjorde det då. Ta inte bomben, it's fine. Nice. One shot, no kill. Det är bra namn att ha. Nice. Okej, jag kanske borde gå bort dit och hjälpa dem att slakta den sista snubben, men... Han kan natten shotgun liksom bara döda hela laget. Ska ta does the flop. Jäkla tråkigt, jag vill köpa det Kevlar. Chockgranat kan jag köpa. Behövde inte köpa någon frags för att snubben var så bussig att bjuda på. De valde att inte kicka XX360 hashtag today_. Ja, ni fattar grejen. De valde att inte kicka honom. Det känns som en bra gjort. Han kan inte vara sämre än en bot liksom.
Eller så igen det. Det här hörnet, det här är ju vart jag, alltså ifall någon ska köra på den här banan. Ifall ni någonsin kör med mig på den här banan, låt mig sitta där. I den där bomben, allvarligt, i den där bomben. Guldläge. Men låt mig sitta där, hörnet där framme, för det är där jag är bra på att spela det här spelet. Jag är bra på att campa, alltså det var jag bra på helt enkelt. Jag vet inte, varför lämnar han heaven? Varför står han, bomben ligger här, varför var han tvungen att sticka? Mannen! Det kommer från vänt va? Jag undrar om det är tv-vänt eller ser ett event. Jag håller här då. Croucha, nej, skifta. Wow, ja, det hjälper ju. Han kanske är på andra laget. 3-2, jag hör honom ute vid yard. Ja, jag får se honom på kartan också. I min team sitter han inne i Squeaky. Det är en kille kvar, han är ute. Jag borde inte gjort det där. Skjut inte mig genom väggen, snälla, skjut inte mig genom väggen. Hoppas inte han vet om det där bang, bang, wallbang spotten där. Okej, okay. Ta honom. Blå killen, Rambo, ta honom. Jag ser att du skjuter med en SSG-8. Nice. Han dödade med pickadollen. Bra jobbat, man där. Det är 4-0, det här går ju bra. Till och med jäkla rysslaget som bara köttar på i mikrofonerna. Så går det bra. Köpte inte jag en chockgranat? Just det, man kan ha två. Welcome, L22, new place. Det är återigen, jag är inte den bästa på det spelet. Droppa en pickadoll. Varför droppar man en USPS? Den är asnice. Jag tycker om, alltså P2000 Ivory, jag tycker den är okej. Men den är för ful så att jag vill inte använda den. Alltså kolla hur bred den är. Den skulle kunna vara en asnygg pickadoll, men den är alldeles för bred. De borde ta lite mer inspiration från P250 heter den va? Den är nice, den är riktigt snygg och smal. Det är en bra pickadoll i P250. Fast den, alltså den är inte bra, men den är snygg så att det är väl. Jag går efter utseendet när jag väljer min pickadoll. Okej, okay, are they clear? Sitter de och campar i lobby typ? Sitter borta i silo. Jag vet inte vad jag ska göra. Gula killen shotar fram där. Vi har en mans övertag ifall gula snubben dör. De röstar på spark utan att veta. De kanske, ifall han är så jäkla dålig. De blev kickat. Ja, de har en bot. Grabbar, det här går bra. Det här går bra. Och nu bara, de bara, the comeback is real. Så bara köttar de loss. Okej, han är ute där. Jag ställer mig och coverar yard då. Vi är 3 mot den. Bomben ligger i typ radio eller något, jag vet inte vad det heter. Den röda jäkla rummen. Ser ut som att skulle kunna spela in någon sån här vuxenfilm där. Så jäkla skum belysning. Ska jag bara campa här. Det låter som en bra plan. Just det, ja. Jag köpte M4 Asimov. Jag har bara fått 200 kills med... Nej, jag vågar inte. Nice. Alltså, mitt aim. Förlåt mig, men jag bara... Jag fick inte ens in ett enda skott. Jäkla pinsamt. Men heter den? Alltså jag köpte M4 Asimov. Jag vet, alltså den är M4. Vad är för skillnad på M4-1 och M4 Asimov tänkte jag. Men det är rätt stor skillnad. Det är väl M4 utan silencer. Den, varför sa jag M4 Asimov? Jag menar M4 med silencer. Det är inte mot vanlig. De röstar svart, ska man två bottar. Grabbar, kom igen. Nej, är det sant? Händer det här? Det här, nu är vi 5-3. Ja, det är två bottar. Titta med två bottar när man kommer in rushade så här med pickadoll och bara stirrar rätt upp i luften. De är vid yard typ allesammans. Vi har en snubbe med sniper här, han borde ju gå ut här och checka yard. Kille i ramp. Snubben i ramp är död. Vi har en AWP här, kanske ligger bomben där. De rusar, på sparkar ut honom. Nej, det här finns inte. Det här händer inte! Det är 5-2! Det här tar nästan smaka ut en till! Det är 5-1! Grabbar, jag orkar inte! Det här är för mycket! Det här är min första match, jag är glad för det! Rysslaget, grabbar! Jag vet inte vad ni säger, men... GG, grabbar! GG! Han bara, åh nej, jag klarar mig bättre än 4-bot! Men vad fan, matchen är inte över! Han rage quittar. Det här är sant. Döda inte varandra. Matchen är inte över, vad fan. Det här är sant. Vad händer nu? Är det forfeit? De övergav matchen och vi kommer vinna den alltså. Det här kommer ske. Eller vadå? Vi kommer vinna efter rundan, va? När rundan tar slut så kommer det stå så här att det är för många, att det inte var nog med spelare kvar. Alltså, hur kan det här ske? Hur kan de... Hur tänkte de när de började kicka bottar? Eller kicka folk? Alltså hur va? Nej! Grabbar, vad håller ni på med? Vi fortsätter.
Vi fortsätter. Jag hoppas att det inte blir för kaxiga. Det är 5 bottar. Det är... jag tror jag vet varför. Efter man lämnar så har man väl... Då har man väl hur många minuter man på sig? 2 eller 3 minuter på sig innan matchen överges. Ifall matchen överges så... börjar inte teamkilla varandra, grabbar. Men... Fick en kolla på 7 dagar! GMK, snyggt jobbat din jäkla pajas. Förlåt, men det var det. Ifall man så överger matchen så blir man bannad i ett par dagar. Han blev bannad i 7 dagar för att han dödade en teammate. Då tror man inte får döda teammates inom så här 30 sekunder. Allt det sånt här jag lärde mig medan jag läste på om spelet för... Plantar du nu? Det gör det fan inte, mannen! Men allt sånt här jag lärde mig när jag läste på om spelet innan. Innan jag började lira competitive, så att jag inte bara hoppar in här som en jäkla död struts och inte vet vad jag håller på med. Det vore synd. Det är så man hamnar det är så man hamnar i silver. Vilken pickadoll ska jag? Den här, den är nice. Jag köpte en StatTrak på, den är grym. Men han, den här snubben som lämnar sig, Squawk, sätter han Squawk. Han har typ så här 3 minuter på sig eller något att komma in i gamet igen. Annars så kommer han få en cooldown, för han ragequittar ju. Alltså han lämnade, han blev ute kickad eller något. Jag gillar att han lyckades kicka ut hela laget. Det är jäkla pajas. Och vilken jäkla pajas han som teamkilla fick 7 dagars band. Alltså det finns inte. Jag ville köra en match. Gud, varför? Jag ville köra en ärlig match. Alltså jag ville kötta på liksom. Ja där, Squawk har lämnat. Squawk, vänta 3 minuter till innan spelet överges. Okej, så att grabbar, det är 3 minuter kvar i matchen. Kan vi klara oss utan att förlora i 3 minuter, grabbar? Börja inte skjuta varandra. Jag tittar på dig, Toby. Du må vara bot, men jag ser att dina ögon, de säger något annat än jag är en bot. Och du, fan tittar du på liksom? Skjut inte varandra, okej? Okay? Börja inte teamkilla. Titta på dig, Toby. Du kan få stanna kvar här. Nu tryckte jag fel. Bort, Toby. Stanna kvar. Här. Nej, du får följa. Du håller ihop. Följ med mig, Toby. Du och jag, vi är goda vänner. Vi ska vinna den här matchen tillsammans. Vi må ha teamkillande ryssar på vårt lag, men vi ska vinna matchen tillsammans. Nu börjar vi dö. Nu börjar vi förlora. Okej, jag skojar bara. En i vårt lag dog och jag bara, nu börjar vi förlora, grabbar. Nu börjar vi förlora. Det gick bra. 10-0. Alltså, det här finns inte. Det här finns inte. Alla bara kör AVP. Han kör Negev! Han har en Negev! Nej! Han har en Negev, det är inte sant! Har det här hänt någon gång förut? Är det här vanligt att det blir så här? Min första match, han går 15-0 och springer ut med Negev! Jag kanske borde sluta campa så mycket och rusha in lite mer. Jag kan springa via ramp. Det är nu jag dör. Det är nu jag flashbangar mig själv. Döda en teamet från band på så här 2 veckor. Det vore nice. Okej. The flank. The flank is real, grabs. The flank. Nej, han har dödat alla redan. Jag skojar, då har han inte alls. Jag fick 2 pers, va? Jag fick 1 pers. Ja, jag fick en assist. Men ändå. Alltså, jag fattar inte att Kakashi går 14-6 mot bottar. Alltså, det var ju inte bottar i början, men mannen, kom igen. Du har tur, för mitt aim idag är inte det bästa som ni såg. Jag kan inte skjuta riktigt. Så det var tur att vi kom in i sån här match. Jag var så jäkla ledsen i början, för jag trodde det bara skulle vara så här helt kör. Vi skulle så här köra och sen så bara ska jag så här stå här uppe och bara typ råka dö eller något. Och så ska jag säga till min teamet att de plantar av. Men det är lite svårt när vi har så här olika bokstäver. Men... Och pratar olika, helt olika språk. Men det var ju tur att det var en sån här match vi kom in i då. Toby, you got this, man. You got this. Han fick ju 7 dagars ball. Alltså seriöst, det finns inte. Vann vi nu? Har vi inte vunnit än? Vad är det som händer? Ska vi köra färdigt matchen mot bottar? Är det 30? När man kör till 16 är det i fall. Ja, det är 16. För de kan inte... Man kör till liksom ingen chans för dem att ta tillbaks. Jag känner att det här... Jag tror inte de kommer ta tillbaks det, men... Men vi kör på. Vi kör på, grabbar. Döda inte varandra. Återigen. Ni såg hur det gick för GLK. Ta det som ett exempel. Det är vad som händer för ni börjar döda varandra. Får ni band på 7 ting. Det vill ni inte. Okej, ta det. Vi spränger dörren här. Jag har fortfarande kvar hans granat som jag fick i ramp för typ en halvtimme sedan. Alltså, ja.
Det här finns inte. Det här kan inte vara normalt. Är det här normalt? Kan någon svara på den frågan? Är det här ofta ett problem som sker, att folk bara rage-skittar matcher för att gå och gråta och bli bannade såhär 2 år? Ska jag döda Toby? Ska jag döda... Mannen! Nej, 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 sluta! Håller på med! Nej, nej, sa jag! Nej! Han kaxade in! En tävlingsmatch vunna! 16 minuter tog det! Och jag fick inte ens ett dropp. Men... ja... Det där... Är det där normalt? Jag vet inte. Silver 3 och Silver Elite. Jag antar att det är vanligt bland silverspelare. Är det Silver Elite Master kanske till mig? Jag vet inte, Silver någonting. Ja. Då har vi lite sån etta bredvid vårt namn då. Det är nice. Det är nice. Det var det. Jag kände mig lite besviken. Men ja, det där var matchmaking. Vilken jäkla spännande match. Jag var ju nära på att vi förlorade där ett par gånger. Ungefär den här matchen när det var vi fem mot den här en botten som satt längst bak i banan. Det blev lite tajt där. Alltså, jag var inte helt säker på hur vi skulle överleva det. Men vi bara tog oss samman och bara sprang in där och dödade honom. Men det var tajt. Den här botten, en mot fem. Alltså, man vet inte vad som kan ske. Spännande match. Extremt spännande match. I alla fall, tack för att ni tittade på det här. Det var ju dikt. Det var en händelse alltså. Jag tror inte våra andra matcher vi kör kommer bli så här. Men vad fan, vi får se. Det var kul. Nice matchmaking liksom. Det är en väldigt unik upplevelse. I alla fall, glöm inte att trycka på like-knappen och titta om det. Det kommer komma extremt många mer avsnitt av matchmaking. Förhoppningsvis lite roligare. Men jag antar att det blir bättre när vi fått våra första 10 matcher vunna och fått vår rank. Vi behöver 9 till. Då antar jag att vi kommer få in en rank. Kanske bara möter spelare som också är lika bra som... bra eller dåliga som jag är. Så att det känns lite bättre. Förhoppningsvis kommer det bara då. Kanske inte folk som bara rage-quittar matcher så fort de kommer in. Bli bannad i 7 dagar. Alltså seriöst, var det värt det? Jag tror inte det. Men vad hade han för val? I alla fall, tack så hemskt mycket för att titta på avsnittet. Lämna trycka på like-knappen för att titta om det. Så syns vi i nästa avsnitt av CSGO.